Att leva med någon, tänk att det ska vara så svårt. När man är förälskad, då är det ju ingen match. Det är ju sen, efter några månader, när allt han säger är fel, hans kläder kommer ifrån ett annat sekel och man upptäcker att han har andedräkt. Själv så har man vid det laget tagit på sig fångkläderna, rasslar med kedjorna och så längtar man så där efter de där tjejmiddagarna där man kan skratta hysteriskt och snacka skit om karar. Men ni vet, ju senare kvällen blir, desto mera änglar blir vi. Och killarna, ena riktiga as, och sen går vi ut på krogen och jagar dem. Nej, jag säger som Kierkegaard. Gift dig och du ska ångra det. Gift dig inte och du ska ångra det också. Nu hade den filosofen koll på vad det handlar om. Eller vad säger du, Lena? Hade han någon koll, Kierkegaard? Så här tycker jag. Gift dig och du ska glädja dig. Gift dig inte och du ska glädja dig lika mycket. Men det ena först och det andra sen. Jag tycker det är fantastiskt det här att det som har hänt sen Kierkegaards tid, det är väl i alla fall 150 år sedan, det är ju att vi faktiskt får vara gifta och inte gifta i perioder, om vi vill. Mm. Och du är en sån här övertygad särbo, eller hur? Övertygad särbo? Ja. Jo. Ja, men jag vet att du bröt ett 4-årigt förhållande när han föreslog att ni skulle flytta ihop. Inte ett, det har jag gjort många gånger. Yes. Ja, jo. Nej, men jag tycker att jag har haft oerhört tur i kärlek i mitt liv. Jag vet nästan ingen som har haft ett så lyckligt vänskaps- och kärleksliv som jag har. Men jag förändrar mig hela tiden. Jag är inte densamma när jag är 20 år som jag är 30 år som jag är 40 och nu är jag 54. Och det vore ju för mig en omöjlig tanke att en man som jag möter när jag gått ur tonåren och lämnat mamma ska vara likadan 30 år senare och jag lika, att vi ska kunna växa parallellt. Jag tror att sånt händer. Jag tror att det finns. Men du tror inte att det är så ofta alltså? Jag tror att det är väldigt bra som det är i Sverige nu att ungefär hälften av äktenskapen varar och ungefär hälften så avbryter man det. Två saker önskar jag. Ha? Och det ena är att, jag vet inte, önska, men jag tror att det skulle vara fördelaktigt. Och det är att man är rädd om varandra när man har delat på sig. Att den där vänskapen som fanns, ömheten, att man fortsätter att ta vara på den. Har du lyckats med det då? De gånger då den man som jag älskat och fortfarande alltid älskar vill ha den, så är det mina goda vänner. Inte alltid har jag inte lyckats. Mm. Men när man har barn då? Då ska man gå efter de här principerna då också? Det finns inga principer tror jag, och jag tror aldrig vi kan imitera varandra. Men jag tror vi behöver mer inspiration. Det som hänt de här 20 sista åren, det är ju det här med samboskap. Alltså man får bo ihop utan att vara gift. Mm. Och det tycker jag är en väldigt liten landvinning. För det är ju just att undvika att säga, jag älskar dig, jag vill ha dig. Mm. Man låter bli att säga det, man bara flyttar ihop, har det praktiska ihop. Och kanske blir de där orden aldrig sagt. Men måste man inte ha det när man har barn? Ha det här ansvarsfulla. Jo, barn är ju också en praktisk angelägenhet och många gånger förenande. Men varför inte tänka så här ungefär att vart 15:e år så tar min man och jag, eller min hustru och jag, vi tar ett samtal. Hur håller vi vår vänskap levande? Är det genom att vi fortsätter att ligga i samma säng varje natt? Att älta våra lån på banken eller våra olika uppfattningar om vilken film vi ska se? Eller är det kanske så här? Vi bor i varsin lägenhet, vi bjuder varandra på räksmörgås och vin varannan helg. Vi behöver inte ens ha andra älskare eller älskarinnor om inte det är särskilt. Men vi låter den andra utvecklas och växa och ser på det med förtjusning och vänskap. Kan du tänka dig att flytta ihop med någon? Men jag är oerhört giftaslysten. Yes. Ja. Och hur får du det att gå ihop då? Jo, min dröm som aldrig kommer att lämna mig, det är att jag ska möta en man som... Jag har en underbar man nu. Ha? Ja, sen 4 år. Men vi bor inte tillsammans. Men hans dröm är att ha en kvinna att bo tillsammans med. Och jag tycker han ska få den drömmen uppfylld. Och min dröm, det är att inte bo tillsammans med någon. Men ha den här gemenskapen, bästa vänkänslan. Att man möts när man längtar efter varandra. Det låter ju som en rätt redig konflikt tycker jag. Nej, det är inte den minsta konflikt. Nej.
För vi är jämställda så att säga. Han har sin dröm och jag har min dröm. Och de respekterar vi. Men drömmarna har vi kvar. Hur har du träffat så många spännande karlar då? Dagens Nyheters kontaktannonser. Ha? Och det tycker jag är ett underbart sätt att mötas där, för att jag tycker om orden. Och jag har alltid befunnit mig minst 15 mil från min älskling. Ofta 70 mil. Och då skriver man brev. Och då utbyter man ord och tankar. Min första man som jag mötte var en riksdagsman. Ja. Och vi hade väldigt, väldigt, väldigt roligt tillsammans. Det tog slut därför att han fick så mycket uppdrag så att säga. Så att, och han ville också ha en kvinna närmare. Vill du veta mer? Ja, visst, jag vill veta. Det som man tänker när man tänker på kontaktannonser, det är ju att det är en massa överblivna stackare som sätter in de där annonserna. Du verkar ju ha träffat några riktiga S. Ja, jag har svarat på annons 2 gånger och träffat underbara vänner och älskare. Och jag har själv satt in en gång och det är den mannen jag träffar nu. Sen har jag dessutom 9-10 brevvänner genom årens lopp. Nästan ska jag säga mina bästa manliga vänner har jag mött på det här viset. Inte en otrevlig man. Spännande, intressanta män som kan tala med ord och känslor. Inte som krattar min gång eller lagar min bil eller säger det sättet att uttrycka kärlek. Utan, men fortfarande så finns det en dröm kvar. Och jag vill ha kvar den drömmen. Vad är drömmen? Drömmen är att kunna växa med respekt, att aldrig behöva kompromissa. Och det är väl det jag har också så, blir så ledsen när jag ser mina jämnåriga väninnors och vänners äktenskap, att man tycker lyckan är när vi har kompromissat, när vi har gjort oss själva lite mindre än vad vi är för att kunna mötas varenda dag i en vardag. Och det är precis motsatsen till vad jag vill med mitt liv. Jag vill mogna, växa, förstå med mina vänner, och där vill jag ha en bästa vän, och det ska vara min man. Stå och speja över havet, längta och trängta. Ja, det är den traditionella bilden av en sjömanshustru. Riktigt så lever inte Susanne, men nu har hon och Johan länge fått leva ett liv med kärlek på distans. De har varit tillsammans i 5 år men har knappt sett varann. Antingen har de bott i olika städer eller också har han varit på sjön. Det har blivit många brev och dyra telefonsamtal. Johan var inte Susis drömprins precis. Hon avskydde både sjömän och knuttar. Det är sådana där drägg, det vet man ju hur de är. Och jag menar, de är otrogna och supermycket. Och motorcykelmän och väl. Långåriga sluskar som knarkar och skjuter ihjäl folk. Ja, typ. Ja. Inte fullt så illa, men nästan. Hon ser det som att de är tillsammans trots att de träffas så lite. Han tror att det är tack vare att han är borta så mycket. Ja, jag har min lilla teori här om att det går slentrian i ett förhållande väldigt lätt om man är hemma och nägar på varandra dag ut och dag in och umgås hela tiden på samma sätt. Om man då kan komma ifrån ett tag, så åtminstone jag, så hinner jag sakna Susie och längta tillbaka till henne. Och på så sätt kan man nog hålla slentrianen borta, inbillar jag mig. Så det är skönt att han är borta så mycket? Nej, det är det inte. Varför är det inte skönt? För det är inte skönt, ja. För att jag längtar efter honom. För att vi bor ihop, att vi vill umgås. Vad är det du saknar mest? Ha någon att prata med när man kommer hem från jobbet. Ibland är det skönt också att vara själv. Om man är hemma mycket kan jag tycka att det är skönt att han inte är hemma när jag kommer hem. Men om man är borta länge så, det är väl det man saknar mest. Att någon är där när man kommer hem. Något annat? Ja. När man ska gå på fest, när man alltid får gå själv. Fira jul själv, midsommar. Det finns fördelar också med ensamlivet. Till exempel skulle hon aldrig börjat plugga på komvux om Johan var hemma jämt.
Men om hennes bästa väninna skulle välja mellan två män där den ena var sjöman, skulle Susie råda henne att välja han på landbacken. I alla fall om hon vill ha ett regelbundet liv. Tiden med Johan har varit splittrad. Värst var det när de bodde i olika städer. Då var det värre, för hade jag mycket för mig och fullt upp när han var borta. Och så bodde jag i Stockholm, och så när han kom hem från sina resor så kom han upp till mig i Stockholm. Och då gjorde jag ingenting, då umgicks jag bara med honom. Och sådär. Varför var det jobbigare? Därför att det kändes som hela mitt liv liksom stannade av. Hade en, liksom en paus när han var hemma. Och så satte det igång igen när han hade åkt. Är du orolig för vad han har för sig när han är ute på sina resor? Nej, det är jag faktiskt inte. Det kan man nog inte vara. Då har det nog inte hållit så här länge om jag hade varit det. Tror jag inte. Jag är inte rädd att han ska komma hem med någon eldig brasilianska? Nej, jag tror inte det skulle passa honom ändå, så jag tror inte det. Faktiskt. Jag tycker att stort och romantiskt skimmer kring förmansliv. Tycker ni det också? Ja, när du kommer hem. Några dagar. Jo. Det är det. I början var det lite sådär, man blir lite nyförälskad varenda gång. Man hade varit borta några månader så kom jag hem sen. Jo, det är ju plusset alltså, helt klart. Det är ju spännande att komma hem igen. Men ju längre det lider, ju längre man har varit tillsammans, så blir det kanske inte riktigt så spännande när man kommer hem. Ja, första minuten. Ja, första kvarten. Nej. Vad skulle hända ifall Johan hade ett vanligt 9-5-jobb? Han skulle inte stå ut. Nej, jag skulle nog börja klättra lite på väggarna och längta ut igen. Är inte du rädd att Susie ska hitta någon landfast kar när du är ute? Ja, jag har funderat på det, men jag är lite fatalist där vid lag. Det är inte så mycket jag kan göra åt det när jag är till sjöss. Händer det så händer det. Det är bara, jag får hoppas att mina kvaliteter är tillräckligt stora och fina och många för att det inte ska ske. Ann-Britta, känner du igen dig? Mm. Du är en man som bor långt borta. Ja, två timmar flygresa, det är inte så långt. Nej, men dock i Budapest. Ja. Vad är det som är bra med det? Nej, jag tycker inte alls att det är bra, utan det är bara för att det är tvunget. Va? Jag skulle hemskt gärna vilja att han bodde hemma. Men det går inte, han har ett arbete och jag har ett arbete och då är det så. Mm. Ett bra arbete, utåtriktat, massor av vänner. Ja. Ja. Det är väl inte, kan inte vara så att du har brist på att fylla din tid? Nej, inte alls. Men, vad saknar du då? Ja, jag menar, vi har ju ändå varit ihop i 38 år. Och vi har varit gifta i 34. Mm. Och det är bara de senaste 6 åren som han inte har bott hemma. Även om han reste väldigt mycket innan också. Men just det där vardagliga gemenskapen. Det saknar jag, och vi är ju nu i den läget att vi är alltså inne i barnbarnsåldern. Mm. Och det är ju lättare för mig som bor hemma och har tillgång till barnbarn, det är värre för honom. Men jag saknar också faktiskt någon att sova med. Vi har ju ändå sovit ihop i så fruktansvärt många år, va. Så att när han... Det är tomt under täcket. Nej, jag var tvungen att skaffa mig hund. Ja. Så att, jag har en sängkamrat, men det är inte riktigt samma sak. Men du var 16 när ni träffades? Ja, var jag. Och han var 18, han var inte så gammal han heller. Men det här med att han bor så pass långt borta, det är kanske till och med det som gör att ni fortfarande är ett par då? Är det inte lite spännande, lite krydda? Nej, det tror jag inte. Det är, visserligen så är det klart att vi är ju glada när vi träffas, det är vi. Och så, va? Och det kanske är mer än slentrian om man träffas varje dag, det vet jag inte. Det var så länge sedan vi gjorde det. Men jag vet inte, jag är väldigt glad för att jag har träffat en sån karl som det går att leva med hela livet. För det är ju det handlar om. Mm. Björn, du är 30. Du får snabba på riktigt ordentligt om du ska hinna med som Ann-Britt. 38 år som par. Nej, jag har inte bråttom. Det har du inte? Nej, jag har inte. Du är bränd, säger du. Ja. På vad då? Ja, vad är man bränd på egentligen? Jag har sex. Mest bränd. Hur då menar du?
Ja, när man har liksom gjort för många tabbar, alltså då man har varit ihop med tjejer bara för det är inte kärlek utan det är bara sexet man har jagat hela tiden. Men det har man ju inte insett förrän sen är det för sent. För det är inte intressant längre. Jag tänker, förr pratade man om det här med sex för vänskaps skull, fanns det något som hette på 70-talet. Ja, och det förtalar man väldigt nu som någonting dåligt. Men jag menar att vi kunde inte alls vänskap. Då var det sex, så att säga. Och det är det du pratar om också, har jag en känsla av, eller hur? Att det är sex utan vänskap. Men det är inte det vi behöver lära oss. Alltså, sex för just vänskaps skull. Det måste finnas vänskap med, vare sig man är gift eller inte gift. Alltså, Men det är inte det du menar, va, Björn? Du menar att du bränner på en massa engångsligg. Ja, precis. Radda tjejer som har passerat förbi. Ja, men då är det ju ingen vänskap. Då saknas vänskapen. Nej, det är ingen vänskap alls. Det finns ju ingen kärlek. Ja, jag har gjort det nu de sista åren här. Ja. Nej, men det är liksom, det är ingen kärlek i det hela. Alltså. Ingen alls, utan det är bara att se bra ut och föra med hemma. Och sen så ligger man där och sen efteråt så känner man liksom att nej, det skulle jag aldrig ha gjort. Men det kommer en ny här sen och så då är man där igen. Mm. Men kanske är någonting annat, det kanske är någon liksom, vad jagar man då? Men är det använder man, det kan bli liksom ett missbruk också, sex istället för kärlek. Att man söker närhet men att det blir sex istället, man går för långt eller man träffas. Känner du igen det här? Ja, jag känner igen det. Sådär, men jag tycker visst det ligger en väldigt tomhet i det liksom. Så det, vill du träffa någon? Ja, det vill jag. Men jag vill inte träffa någon bara för att träffa någon, utan det ska ju vara en, precis det du pratar om, vänskap. Det är väldigt viktigt alltså. Jag blir oerhört fascinerad över att ha varit gift i 34 år. Och jag blir fascinerad, kan inte jag se att det är vänskap i 34 år. För det är det jag tycker är det häftiga, så att säga. Ja. Du och Björn tycker faktiskt väldigt mycket om varandra. Mm. Om ni ser gifta eller sambo eller särbo eller delsbo eller hambo. Men att en man och en kvinna tycker så mycket om varandra. Och det är det. Är det så? Ja, men det, är det vänskapen som är grunden? Är ni bästa kamrater? Alltså, det blir ju så, va, att efter så lång tid tillsammans så för det första känner vi varandra utan och innan. Vi vet precis hur många minuter äggen ska vara kokta och så vidare. Mm. Och det är ju en sak. Vi har ju mycket omedveten kommunikation. Vi behöver inte säga så mycket, vi vet precis vad andra tycker och så. Men sen har vi också, i och med att vi har haft sådana intensiva jobb bägge två och levt liksom ett liv utanför hemmet också, så har vi ju, vi ger varandra stort utrymme. Va? Jag menar, min man, han läser företrädesvis science fiction och Fantomen och jag läser företrädesvis Josef Conrad och Proust. Va? Och det är helt okej. Okay. Vi går sällan på samma filmer och det är helt okej. Okay. Och så måste det ju vara om jo, det ska funka. Precis, men då är det ju två människor som har väldigt starka jag-känslor liksom, och starka känslor för sitt eget jag. För så uppfattar jag dig bara. Ja, men det är så kort. Att det måste vara någon sorts balans. Precis. Det är det här du längtar efter, alltså. Ja, jag tror det. För att jag tycker mig spåra liksom, bland alla mina vänner som är i min ålder, liksom, allt från 25 till 30, att man är väldigt vilsen. Man har liksom inga förebilder. Det är nästan inga som har båda sina föräldrar kvar. Min brorson som är 6 år kommer hem och är fascinerad över att Pelle på dagis, han har båda sina riktig mamma och pappa. Ja, det tycker jag är hemskt. Och det tycker jag, det är fruktansvärt. Ja. Och vi har inga förebilder. Och det finns en rädsla för tillit och rädsla för närhet idag som verkligen... För att hur ska man komma dit? Nej, men är du rädd? Ja, jag vet inte. Det är svårt att säga. Jag tror jag är lite rädd. Jag är rädd för att det ska spricka. Innan du alltså har börjat? Ja, precis. Du är rädd att bli lämnad alltså? Nej, inte det. Men det är liksom, jag tycker att nästa gång när det ska ske, va, nästa gång, då ska det vara för evigt. För att jag vill ha den här, romantik och kärlek för mig, det är liksom en röd stuga med vita knutar och en grusväg. Va? Inte en tredje tjänsta, som jag ser den andra biten vara. För att så är det. Utan det ska vara det här mjuka, det ska vara det här trygga biten, den här gamla som var för. Det är kärlek för mig. Men är det hela kärleken? Är inte kärleken också det här att du lyssnar på mina tankar, jag lyssnar på dina tankar. Jo. Vi växer tillsammans. Jo. För
Nu var det så länge sedan jag var gift, så jag vet inte hur man gör. Jag tänker när jag hör dig, Ann-Britt, om man nu bor ihop med någon och så ringer en annan god vän på fredag klockan 6 och behöver tala i 2 timmar. Vad gör jag av min kar? Hur säger man då? Hur får man rum för båda sakerna? Är det då du är rädd för att känna dig trängd då? Är det det? Jag ta en massa hänsyn till den kar som springer och hänger där i lägenheten. Jag älskar också trygghet. Men trygghet är för mig inte en stuga. Det är inte en fyrkant omkring mig. Vare sig det är ett hus i Tensta eller ett litet hus på landet. Utan trygghet är att någon tycker att det jag säger är spännande för att jag säger det. Och jag tycker att det han säger är spännande för att han säger det. Ja. Och ingen av oss vill göra den andra mindre än den är. Sen kan man bo på en campingplats. Jag menar... Fast jag tror att det där som du säger, att det skulle vara svårt att känna tillit i dagens läge mellan män och kvinnor, så är det inte. Det har alltid varit så. Män och kvinnor har levt alltid i olika världar, haft väldigt svårt att kommunicera. Men nu är kvinnor ekonomiskt självständiga och kan lämna ett förhållande där vi inte får respekt för vårt liv och så vidare. Så därför spricker en massa förhållanden. Men kvinnor förr levde ju inte närmare sina män. Tvärtom skulle jag vilja säga. Det finns fler karlar idag som vet mer om kvinnor. Men annars är problemet att kvinnor vet mycket mer om män än män vet om kvinnor. Det är det som är problemet. Men det där uttrycket, ett förhållande som spricker, jag tycker det låter som ett ägg som krasar. Och jag vill se det så här att jag förälskar mig någon, vi säger, vi gifter oss, vi sätter på oss de gyllene ringarna, det tycker jag är jätteläckert, det vill jag göra en gång till, ser jag fram emot så här. Och sen händer det saker med oss. Och det kan till och med hända att vi säger att vi gör inte varandra gott längre. Men vi har ju fortfarande, om vi har räddat vår vänskap, finns det ju så mycket kvar. Okej, att vi kanske inte bor ihop längre och sådana saker. Men varför ska det alltid talas om spricka då? Jag har barndomsvänner som jag fortfarande håller av, men inte träffar varje dag. Men jag har inte spruckit. Jag tycker vi tar till skilsmässa. Det är som en dödsmässa, skilsmässa. Yeah. Men, men Lena, du är ju så väldigt stark i din ensamhet. Du tar ju för dig utav livet och vill vara ensam, låter det som. Eller hur? Trivs med det? Alltså, jag vill vara ensam under mitt täcke så där 4-5 kvällar i veckan. Men sen vill jag att någon delar den med mig 2 kvällar i veckan. Och då ska vi ha kul. Han ska inte bara ligga där och sova. Nej. För det förstår jag inte. Då förstår jag inte vitsen. Då är det bara trångt. Vad är det du säger, att det låter så fantastiskt? Nej, alltså, för att det låter som att du har en väldigt stark självkänsla. Alltså att bejaka sin egen ensamhet. Jag känner mig, jag får bara panik. Jag hatar att komma hem liksom till min lägenhet och den är alldeles tom och det är kallt. Jag sticker in huvudet och ser telefonsvararen, den blinkar inte och det är jättejobbigt liksom. Jag längtar efter det. Det är väl kanske också vad min bild av trygghet är liksom. Just det här att man kommer hem. Jag har en sån känsla av att man, när man var liten, just en känsla av att öppna dörren för den är olåst. Och man kliver in, slänger in skolväskan i hörnet och ropar hallå och någon i huset svarar. Det längtar jag efter. Men är det samma sak som du längtar efter, Björn? Nej. Vad längtar du efter? Nej, för att jag älskar att vara ensam. Det är det bästa som finns. Jag vill inte ha någon i min lägenhet. Alltså. Jag vill vara det jag. För då kan jag göra precis vad jag vill. Men du säger precis två saker. Ja, lugn. Kom till det. För att, men det är ju så här då. Att vara förälskad, det är inte att vara kär. Blir man förälskad, det är det jag tror jag är rädd för. Att om man blir förälskad och man tycker att livet är rosor och det är helt underbart, allting är perfekt. Och så blir man ihop och så förlovar man sig. Eller gifter sig. Och så upptäcker man att jag var förälskad men jag var aldrig kär. Och är du rädd för att bli uppslukad eller vad? Jag vill inte att det ska ta slut. Jag vill inte att det förälskade ska ta slut. Och så står man där med en människa som man har som en bra vän. Men det är inget mer. Och ändå så var det du som drog ur 10 dagar innan bröllopet som ni hade bestämt. Ja. Oj. För jag upptäckte att jag inte var kär. Men hur länge hade ni varit ihop då? Ja, det var precis ett år. Ett år. Har du varit kär då? Riktigt kär? Jag har varit riktigt kär. Jag vet att jag har varit riktigt kär en gång. Nu vet jag. Men just efter det, för då hade vi varit ihop 1,5 år, jag och den där flickan. Men hon gjorde slut. Alltså jag har varit helt knäckt. Alltså det var det värsta jag varit med om i mitt liv. Alltså, mina föräldrar, jag bodde hemma fortfarande då.
De skulle åka bort, men de lämnade. De åkte inte bort på grund av att de trodde att min mamma trodde att jag skulle ta livet av mig. Mm. Så knäckt var jag. Alltså, hon ville att någon skulle vara hemma hela tiden med mig. Och det tror jag knäckte mig lite grann just där. Så sen blev jag sådär jättehatig, som skulle straffa alla flickor. Så varenda tjej jag såg skulle straffas. Alltså. Så då gick man ut och så rumlade man runt rejält. Alltså. Mm. Det var som en sån där, ja. Och det är den sista gången och då var jag 19 år. Och nu är jag 31. Och sen dess har jag inte varit kär. 31 och 30. Ah. Hur är det med barn? Längtan efter barn? Ja, det är en svår fråga. Ja, det är klart att man gör. Men stressar man kan, du dig? Nej, absolut inte. Därför att jag längtar inte efter barn för min egen skull. Utan jag längtar efter barn för barnens skull. Jag vill inte ha barn för att förverkliga mig själv. Det är liksom, jag vill inte ha barn för att bli någon. För att bli, om jag inte har blivit någonting så kan jag skaffa barn. Då blir jag åtminstone mor. Mm. Det tycker jag väldigt illa om. Jo, jag längtar efter barn. Jag älskar barn. Jag skulle gärna vilja ha massor med barn. Jag skulle hellre vilja ha barn än en fru. Jo, men barn, alltså, det är underbara som finns. Alltså, det är, speciellt om det är mina. Då får vi börja jobba med barn då. För att det är ju massor av barn som behöver ha karar omkring sig. Ja. Eftersom det är som brist på karar i barnens värld. Ja. Pappor är det brist om. Ja, precis. Men, så, jo, barn vill absolut ha. Alltså. Men jag tänker det du säger också, att du verkligen vill att det ska finnas någon hemma när du kommer hem. Och den känslan känner jag också igen. Och jag tror att man har alltså just period, jag tror man behöver allting. Det är därför jag tror på det att vi vill vara gifta och vi vill inte vara gifta. Men jag tror inte att det är någon motsättning i det. Utan man vill uppleva det där att det finns människor runt omkring en. Som det kanske var när man var liten. Men det var ju också, gissar jag för oss allihopa, självklart att en gång flytta från våra föräldrar. Ja. Och tänk om det är så att Ann-Britt har råkat träffa en fantastisk kompis i Björn. Det är lite av ett lyckofall. Ja. Och det är fynd. Ett fynd, ja. Och att vi andra som inte kanske gjort det fyndet i unga år. Jag gjorde också ett fynd, men inte fullt kanske lika stort fynd. Jo då. Men Ann-Britt, kan du förstå vad Lena pratar om det här med att man har olika faser i livet och byter partner efter det? Ja, 10 år med barnens pappa och så 10 år med någon annan. Ja, men visst, det är klart att det är svårt att veta vad som rör sig inuti en människa och vad som är motiven och så här. Men att det generellt sett är svårt för män och kvinnor att förstå varandra. Det är det ju. Det är det som är skälet till att förhållanden spricker, att någonstans så förstår vi inte varandra, vi talar inte samma språk, vi kanske inte ens har samma behov. Män är ju ofta rädda för närhet, kvinnor förväntar sig närhet. Vi är ju vana vid det, vi har ju alltid morsan va, hela barndomen. Men ändå så säger du att det har blivit bättre. Ja, det har blivit bättre. De moderna pojkarna i din generation är mycket bättre än de tango andra karlarna. Tango är slut för ikväll, syns om en vecka. Så. Det är väl bra att jag blir bättre. Thank you.